Så det här är en mall som vi kan skapa egna fakturor i med bara en vanlig PDF. Och det kallas för PDF-form. Och jag har använt ett gratisprogram på Linux som heter Scribus. Men det finns på alla andra operativsystem. Så det ser ut så här. Då är den liksom. Det här är själva ursprungsdokumentet som man sen skapar en PDF-mall ifrån. Jag vill bara visa hur den är uppbyggd. Det här är själva alla fält. Som. Just det, man måste kunna se det också. Så det här är alla PDF-fält. Och det här är bara text. Och det här är de här rundade fälten. Och det här är ursprungs-PDFen som Anki har skapat. Så, och sen så finns det olika fält. Och det här är textfält, men det här har ett förinställt värde på. Och det här är också vanligt textfält. Textfält som ligger här. Och sen datumfält och textfält. Här är samma sak, att det har ett värde i redan från början. Och sen varje rad här har det. Här är ett textfält, men det har två värden i, fast det är tomt från början. Och det här är numeriskt. Numeriskt, det här är ett textfält som har ett värde från början. Och det här är en beräkning av det här gånger det där. Så vi kan se. Det ser ut så här. Antal gånger styckepris. Och sen så samma sak för varje rad. Det här är en summa av alla de här. Och varav moms är beräknad. Det är det. Alltså för att få. När man har moms för att få 25% moms fast baklänges. Då får man göra gånger. Då fick jag göra ett skript här. Gånger 0,2. Alltså A är att betala. Så man, en variabel att betala. Och sen så ska man ta det här fältet. Är lika med A gånger 0,2. Och det är 25% baklänges i 0,2. Så då räknar jag momsen på den här slutligen. Ja, och sen så är det bara att exportera här. Så. Och här är vilken version av PDF, men jag tar 7. Det funkar. Tog jag 1,3 så funkar inte beräkningen. Men det här funkar. Bara skriva över. Och stänger vi. Så har vi här en mall. Men på Linux, om jag öppnar den, så gör den inte beräkningarna. Med själva det som heter dokumentvisare. Så då använder jag mig av Firefox webbläsare istället. Och då här ser man hela sidan. Men det är lite för smått kanske att göra så här. Så då har vi DG. Här kan man skriva fakturanumret då. Då är det 001. Fakturadatum. Om vi skriver 1000. Här får man skriva rätt. 30 dagars netto. Och här har jag dolt en liten länk till en hemsida. Så att man kan räkna. Jag ska ta någon datum som är. Där. Då kopierar vi. Där är 30 dagar från den dagen. Då klistrar jag in här. Så. Och sen så tar vi. Här är GA4 är väg och GA5 är vattenavlopp. Så vi har. Grävmaskin och säger att han jobbar 30 timmar. Där är pris inklusive moms då. Eftersom vi inte kan dra av moms så är det lättare för oss att bara köra så.
Och så kan vi ha G av 5. Och här är egentligen kan jag skriva timma. Timmar. Så då har vi två värden och då räknar jag summa av de här och moms 25% av det här, eller 20% av det här. Men det är 25% moms. Ja, och så här kan man bara en adress sådär. Ja, det här leveransdatum, det är väl ingenting vi behöver tänka på. Sen så gör jag bara spara på skrivbordet till exempel. Kan man skriva fakturanumret som är nummeret. Så. Och då ser ni att då har jag fått en faktura här. Som vi kan printa eller mejla till dem.